Yo tam. Yo mei. Jaha, du menar ju den här jätten, ja. Tyckte du att själva jätten i sig var läskig? Jätteskalet! Jätteskalet! Nej, jag inte. Jätteskalet är gott! Det är inte bra för magen. Det är min småbarn som har sånt. Det är gott. Jag kan starta själv. Och baka. Och skriva. Med vattenblomskal. Ska jag skoja med mig sen? Nej. Gissa, ska jag göra det? Skoja med mig sen? Nej. Han känner jag. Han där. Han där känner jag. Jag känner honom. Och han där känner jag. Kona känner jag, det gör jag verkligen. Det gör jag. De där kona känner jag. Pussa kona, ja det gör jag. Nu gjorde jag det. Den katten känner jag. Vänta. Den katten känner jag. Den katten. Den björnbilen känner jag. Den björnbilen känner jag. Sängri känner jag, älskar sängri. Då känner jag. Sängri känner jag. Det är min kompis sängri. Jag känner den. Oj. De hundarna känner jag. Vad är kaffe på nu i hörnet? Poliserna känner jag. Det gör jag. De poliserna. Vänta. Poliserna. Polisen. Känner jag. Ska jag ta den här? Du ska jag känna många. Jag ska ta. Just vad ser du när du last?
Jag känner badet, känner jag. Jag känner honom, känner jag. Det är nästan fint att jag känner dem som jag känner mest.